Hej och välkomna till Komenist-TV. En lördag. Fittkamera. Börjar bra. Hoppas ni har det bra där ute. Ska dra igång alldeles strax. Du. Vad skriker du om, katten? Kolla vad som trendar idag, antar jag. Vad skriker du om, vännen? Katten är sur. Hallå, vad skriker du om, vännen? Ger jag inte dig precis all uppmärksamhet? Nej, vad tråkigt. Kan du inte gå och sitta på min laptop eller något stället? Ja, vad ska vi göra idag? Jag vet inte riktigt. Kolla på lite videos kanske. Chilla lite. Nyheter, givetvis. Som vanligt. Ja, hej. Det är värst vad du var en kelgris idag. Varför trendar Skyttedal? Jag stänger av den. Vad har hon gjort nu? Just, jag måste gå och stänga badrummet. Jag satte igång tvättmaskinen. Det har inte jag sett. Det här ska vi kolla på. Vänta. Jag ska bara gå och stänga dörren. Ba, ba, ba. Då ska vi se. Ska vi bara kolla upp ljudnivåerna så länge. Så att allting blir bra. Nytt som har tillkommit. Går inte att höja där, så får jag höja här. Så att ni hör också. Och då undrar man, vad är det här nya? Ja, men det är ju inte, är det relevant? Ja, det är det väl. På vilket sätt då? Det är väl Spelar det någon skillnad om man har rätt att uppbära förtroende för ett parti, anser du, Anders Holmberg? Skillnad? Om man har sökt någon typ av kontakt med annat parti, men att man fortfarande är det måste folkvald. ni avgöra. Och det är det vi har gjort. Det vi försöker reda ut. Det är det jag som partiordförande har redogjort för är partiets beslut. Och jag har redogjort mycket öppet och transparent, funnits fullt tillgänglig för SVT flera gånger att ställa de här frågorna. Och en del av de här kritiska frågorna kanske man borde ha passat på att ställa till Sara Skyttedal förra veckan. När ni passade på att ändra tablån, avsätta ett helt extra program för detta, flyga ner till Bryssel och då inte valde att ställa de här frågorna. Utan jag har varit tydlig med att man kan inte agera så här och samtidigt vara förtroendevald för Kristdemokraterna. Nytt som har tillkommit. Okej. Ja, okej. Klara besked från Ebba Busch, antar jag. Vet inte riktigt.
skriver folk? Vad är det för weird grej? Hej Bolo King. Vad fan, fungerar inte chatten på Twitch? Fungerar bara i OBS kanske? Ja, om ni inte ställer alla frågor innan. Ja, nu dök det upp. Vad bra. Då funkar det. Om ni inte ställer alla frågor innan ni har fakta, så får ni inte ställa frågor senare. Jag vet, det där är helt rubbat. Vad har vi mer för trender som går då? Henrik Jönsson har väl sagt någonting, antar jag. Det låter fruktansvärt. Det där tänker jag inte se heller. Skit i honom. Vi skiter i honom. Det så fruktansvärt ut. Så... ja, jag har inte direkt förberett någonting för idag, men vi kan väl gå in och se vad de säger på ETC också. Jag har inte kollat sen igår. Så ja, vi har ju hela jävla Gaza-situationen är ju skit just nu. Givetvis så förstår man ju att Sverige skulle sätta sig in i Röda havet omgående. Det var en grej som var rätt väntad faktiskt. Så fort NATO-processen är helt klart kommer vi ha svenska ubåtar eller någonting nere i Röda havet givetvis. Ska vi se, jag kan lägga över den så streamen ser ETC. Men det känns lite som att det var planen från första början. Det kan inte ha varit så jävla händelserikt på internet ändå. Det är en video vi kan se. Say for the sake of argument. All right playbook kan vi kolla på. Men jag har inte sett just den här. Jag ska bara kolla ljudnivåerna. And you're watching a political debate on TV. The conservative candidate has used their opening argument to dump a truckload of dubious claims on their opponent. Now you recognize this maneuver. That's the Gish Gallop. The debater makes point after dubious point, and if the other debater doesn't rebut every single one, they will appear to have lost the argument. These points don't have to be good or hard to disprove, there just has to be a lot of them. Oh, but what's this?
The Liberal candidate seems to have come prepared. That's new. They succinctly and efficiently dismantle each of their opponent's arguments, offering a clear rebuttal to every single one. It's obviously not the first time they've heard this particular Gallup. So the Conservatives' petard has just fully hoisted them. They've lost their own game and have to go on the defensive. Right? Turns out, no. The Conservative points to a minor error. Maybe the Liberal said their program would cost $40 million, but is actually estimated to cost $43, and treats them as an ignorant sap who can't even count correctly. That is now the subject. Everything else has been forgotten, and the Liberal is backpedaling. Wait, you exclaim. How does that work? The Liberal has to rebut each and every point, but the Conservative takes issue with one and stays in the driver's seat? Are audiences fooled by this? Are Liberals that easily snookered? The answer may shock you. You've just borne witness to the reverse Gish Gallop, where an entire argument falls apart if any of it can be disputed. These disputes, again, don't have to be good. They just have to call the airtightness of the argument into question. So a good example of this is how conservatives obsess over gaffes, which, fucking, really? Guys? Some Democrat will be all, conservatives want to shut down post offices as a form of vote suppression. They're pushing voter ID laws, and the post office is where many people get their IDs. And we are relying more and more heavily on mail-in voting. Yep. They overwhelmingly try to shut down offices in Black and Latine neighborhoods. Yep. Also, a lot of services like healthcare and courts still use physical mail by default, and there can be serious consequences to getting it late. Many elderly people still don't use email, and hey, maybe some of them like getting junk mail. Up, that's it. That's your whole life now. For the rest of your career, you're the asshole who said old people like junk mail. You see, your mistake was assuming that dishonest people abide by the same rules they impose on everyone else. When I was a teenager, some friends of the family would invite me along when they asked my parents to dinner because I would play with their 5-year-old and let the grown-ups chat in peace. And he'd make up games where we'd bat a balloon back and forth or whatever and change the rules on the fly when it suited him, because the rule wasn't actually, you can only touch the balloon once per turn. The rule was Andrew wins. The purpose of a Gish Gallop is to establish a narrative, not through argument or logic, but force and volume. Once established, it takes a lot less effort for them to maintain than for you to establish a new one. If they shake confidence in your argument, the audience will often revert to the previous argument, whether or not that one was ever proven. It's not about which story is true. It's about who sets the parameters for all stories going forward. Who got there first? This is not a debate. This is a Zerg rush. Understand that a dishonest argument is Lego. You haven't dismantled it until every single brick is separated. But an honest rebuttal? An honest rebuttal is Jenga. Huh. Informativt. Men det fungerar sådär när man debatterar med folk. Det är bara att kolla Twitter. Vilken fascist som helst som du debatterar med gör den där tekniken. Gör de. Ska vi se. Ska vi se om det finns något mer att titta på. I övrigt, det har hänt väldigt mycket den här veckan. De här senaste 2 veckorna egentligen. Så. Just det. Delaware bråkar med Elon Musk. Elon Musk har surat ner sig på Delaware bland annat. Och Ungern har inte ratificerat våra NATO-ansökan än. De håller också på att jävlas. Ska vi se.
Just det var Expo hade något, va? Som vi ska lyssna på. Har jag för mig att jag plockade upp i veckan. Jag ska se. Det är en väldigt intressant sak. Vi ska dels vi kan börja med Sverigedemokraterna var nere i Israel i veckan och började prata om att all antisemitism i Sverige är invandrad, givetvis, med israelerna, och att Sverigedemokraterna, eller normala svenskar, protesterar inte mot Israel och det Israel gör. Därför är det ju ganska intressant att se höra hur antisemitismen används. Studio Expo brukar inte vara så långa avsnitt. Okej, det här var 36 minuter. Vi behöver inte lyssna på allt det där. Vi kan ju börja lite med det. 1900-talets början. Daniel, hur mår du? Jag mår bra, helt enkelt. Ska du säga något om vår nya studio, Erik? Ja, verkligen. Vi står i ett nytt rum på redaktionen eller på kontoret som har blivit vår nya studio. Vi hade ju fest här, vi hade liksom ett mingel. Och då fick vi lov att flytta hela poddstudion in i ett rum. Skrubb kan vi kalla det. Ja, verkligen. Och nu är det som att den är här. Har vi fastnat här? Ja, forever. Jag gillar det här. Jag gillar också. Det är liksom lite mindre och lite mer koncentrerat. Vi får väl se. Förintelsens minnesdag är på lördag. Idag är det torsdag. Och idag har jag tänkt att vi ska prata om då frågan om antisemitism och hur den ser ut idag. Frågan om antisemitism är ju alltid aktuell, men kanske har blivit än mer brännande i spåren av kriget mellan Hamas och Israel i Gaza. Och den frågan har vi pratat om i tidigare avsnitt av den här podden. Vill man lyssna på det så lägger jag länkar i avsnittsbeskrivningen. För idag tänker jag att vi ska lyfta blicken lite från just den konflikten så att säga och antisemitism i spåren av den. Jonathan, om vi ska börja definiera lite, vad är antisemitism? Antisemitism är fördomar, fientlighet, stereotyper och hat mot judar för att de är judar. Och när vi använder ordet antisemitism också så är det ofta att vi pratar om den moderna antisemitismen, alltså som växer fram under 1800-talet och växer sig starkare under 1900-talets början. Och då så är det ju det som gör antisemitism lite speciellt, kan man säga. Alltså det liknar ju hat och fördomar och rasism mot andra grupper på många sätt. Det speciella med antisemitism, det är den här konspiratoriska The Scrolls of the Elders of Zion. Idén om judisk makt och manipulation. Det är liksom det som gör antisemitism till något speciellt och till en alternativ syn på världen egentligen. Det är det som gör att det förklarar helt enkelt världen. Och det är därför vi också ser antisemitism växa och liksom komma i nya skepnader. När det är omvälvande händelser och så i världen så tar det aldrig lång tid förrän det kommer liksom en antisemitisk take på just den frågan. Det absurda i det kan ju illustreras av att du kan ha liksom 2 sidor i en konflikt. Så är det liksom antisemiter på båda sidorna som anklagar varandra för att vara styrda av judar. Liksom det är så. Ja. Antisemitismen säger egentligen inte så mycket om judar, men säger också ganska mycket om det som antisemitens idéer, antisemitens hjärtefrågor, vad antisemiten tycker är viktigt. Så att säga. Och det gör ju antisemitismen, vad ska vi kalla det, potent. Den går att liksom gifta ihop med ganska många politiska ideologier eller lägga till ett idépaket. Och för den som utsätts för den så blir den extra giftig för att den kan å ena sidan då traditionellt och historiskt peka ut judar som tärande på samhället, fattiga, farliga. Alltså ja, för det här ser vi även i många andra rörelser. Alltså det är inte bara antisemitism utan det är ju liksom i konspirationsrörelser överlag som QAnon. Du har det liksom i antivaxrörelsen, du har det i olika former av mindre sekter och kulter.
när man börjar pressa de här människorna och när de börjar liksom väva ihop olika konspirationer och typ ovetenskapliga grejer som typ naturliga läkemedel och såna här grejer. Ofta om man skrapar tillräckligt länge på de här människorna så kommer det fram att de styr världen, och pressar man lite till så hamnar man ändå här. Det är ganska vanligt. Det är liksom, antisemitismen är på något sätt ur konspirationen. Det är socialist wine, ja. Idag blir det så. Eller liksom den klassiska nidbilden av en minoritet som på olika sätt anklagas för att vara ett hot mot majoritetsbefolkningen. Samtidigt som samma minoritet som saknar makt och inflytande också pekas ut som de som i själva verket ligger bakom alla stora problem vi har. Så på det sättet så är det en konspirationsteori som liksom både ger den som så att säga köper in på den möjlighet att slå uppåt och neråt samtidigt. Och så funkar ofta inte andra rasistiska idétraditioner, även om det finns sådana, vad ska vi kalla det, ambitioner bland islamofober att försöka utmåla liksom islam som någon som försöker ta över världen samtidigt som muslimer anklagas för att kosta pengar. Men islam, till skillnad från antisemitismen, har inte Sion Visus protokoll, vilket är ett falskt dokument som grund. Islam har ingen sån liksom basis som 1900-talets antisemitism har. Och det gör att det är svårare att få den islamofoba sidan att få en liknande och lika effektiv konspiration. Pengar eller vad det skulle kunna vara. Just det. Så antisemitism är liksom en idévärld, eller en idé, antisemitiska idéer går att använda nästan oavsett var man står politiskt. Ja. Så ska man kunna säga. Men då går vi väl igenom de politiska miljöer som är mest aktuella i den här frågan då. En av de politiska miljöer som vi tidigare ganska nyligen har pratat om i den här podden är ju vänstern då, eller hur Daniel? Ja, det hade vi ju ett avsnitt om. Vi vet att judarna har varit förföljda i hur länge som helst. Oftast för olika saker. Och så, det de pratar om här är ju då 1900-talets konspirationsteorier kring judarna. Börjar komma redan på 1800-talet där någonstans. Men det har ju alltid varit så här. Det liksom när pesten drog igenom, digdöden drog igenom Europa, då var det judarna som förgiftade brunnar och fick sota för det också. Och judarna var ju de som spred sjukdomen för att de dog inte i lika stor omfattning. Förmodligen för att de alltid tvättar sina händer, vilket inte var praxis bland andra europeer. Och det är liksom de har alltid fått utstå en så här skit, men 1900-talets konspirationer kring judarna skiljer sig. Nazismens idé kring judarna skiljer sig från tidigare så kallad liksom antisemitism. Så den som vill förkovra sig det kan lyssna på det också. Men inom delar av vänstern så finns det idéer som historiskt har liksom gift sig med antisemitiska konspirationsteorier. Vänstern är ju som bekant antikapitalistisk. Det finns inom antisemitismen mångåriga myter och stereotyper kring judar som giriga, som de som äger bankerna, som de som samlar på sig medel. Och det är klart att är du då inne i en antikapitalistisk logik och ser det som det stora hotet, då är det inte så konstigt att du, om du är slarvig i tanken och lat när du funderar, att du liksom gifter ihop de här två. Så det är liksom ett mönster som finns. En annan tradition är den antiimperialism som finns inom vänstern, och den kanske aktualiseras till exempel nu när gällande Israel-Palestina konflikten där, vilket vi också har pratat om. Man beskriver sig som motståndare till sionism och många gånger är då omedveten om hur sionism historiskt har laddats med flera antisemitiska konspirationsteorier som väldigt lätt smiter in i även den diskursen. I samband med det ser vi till exempel också nu en fullständigt liksom ogenomtänkt och slarvig mediekritik som någonstans uttryckligen eller hela tiden subtilt antyder att det är judarna som styr medierna, och det är därför det påstås underrapporteras kring konflikten.
Så det här finns historiskt inom vänstern och poppar upp i olika sammanhang. Jag skulle nog säga på ett och som du håller med, Jonathan, jag tycker om vi tittar tillbaka 20-30 år i tiden att åtminstone delar av de opinionsbildare som finns inom vänstern har lärt sig mer av detta. Man har blivit bättre på att känna igen antisemitismen, att ta avstånd från den, att uttryckligen säga vi vill inte att de här idéerna smiter in i vårt idégods och börjar smitta det. Men jag började ju hålla på med de här frågorna. Då tittade jag på typ så här bloggare till vänster faktiskt. Den andra halvan av 00-talet. Och då upplevde jag ju okunskapen så mycket större och mycket färre som reagerade mot det här till vänster. Så där är det ju en högre kunskap. Det som jag ser nu som oroar mig lite, det är ju en ny generation av så här influencers som lanserar sig som progressiva och sånt där, som sprider de här idéerna om media som en fiende som är kontrollerad av Israel, men som leder ju rakt in i antisemitismen alltså som bygger på antisemitiskt tankegods och sånt. Så det är en ny generation på något sätt från olika generationer, men en ny typ av opinionsbildare där vi inte ser att det finns såna här lärdomar och som pumpar ut den typen av anklagelser. Och det liknar faktiskt ganska mycket det vi har sett från ytterhögern under flera år. Alltså det här med att man beskriver just media som en fiende och försöker styra den till alternativa kanaler. Det ser vi nu i en del såna här vänsterkretsar ändå, eller progressiva kretsar. Och det tycker jag är ganska bra, ett illustrativt exempel på hur antisemitismen alltså Postnord är ett sånt fantastiskt företag. Först höjer man portot till 18 kronor. Sen vill man dela ut brev inom 5 dagar istället för 3. Och den jävla vdn har alltså 900 000 i lön. Ish. Det är ju vansinne alltså. Vanligt. Tack sossarna. Helt sjukt företag. Jag vet inte. Jag menar, jag vet inte vad hon gör för 900 000 om hon inte kan få ut brev på 3 dagar. Vad fan, 5 dagar? Det är alldeles för lång tid. Då kan vi lika gärna lägga ner Postnord, för då har vi redan bättre varianter. Finns andra alternativ typ. Men alltså, vi kan inte ta tillbaka posten statligt bara. Jag vet inte fan. Jag vet inte vad ni håller på med där ute. Jag vet inte. Det är bara från Studio Expo. Jag tror att Jonathan Lehmans Twitter är en bättre källa om du ska ha referenser. Det kostar att bygga kassavall där alla månadslöner ska lägga. Ja. Det kanske är där de vill. Alltså, ja, jag börjar fundera på det lite. Börjar fundera om det inte är en medveten strategi. Det var med att det finns ingen substans i deras resonemang. Okej. Det är de som sitter där är Daniel Pohl och Jonathan Lehmann i alla fall. Nu får ju deras research stå för.
Men jag skulle vilja lägga till på det de säger. Problemet är också så här. Antisemitismen, om man nu säger då att antisemitismen då förkläds till sionism, så är ju samma sak tvärtom. Det är många som hävdar att all form av antisionism är antisemitisk. Det är den ju inte, det är den ju absolut inte. För sionism är ju en imperialistisk ideologi redan från början. Det är liksom det är ingen helt okänd ideologisk rörelse där heller. Men därför när Israel i alla fall formades, innan Israel formades 1947-48, så var ju områdena där kring ganska utsatta för sionistiska terrorgrupper. Det vill säga det som vi idag kallar för bosättare. Imperialistiskt och nationalistiskt, japp. Vilket passade västvärlden alldeles utmärkt. Som vi vet. Ska vi se. Vad har vi? $70 har vi redan gått igenom. Ebba logik bara. Hej Jonas. Ska vi se. Du. Uppåtgående trend Bäckman. Åh nej, har Lars Bäckman sagt något? Röd är antar att säkerhetspolitik Biden bla bla bla. Finns det något? Just det, Greta blev friad igår i rätten i London. Hon dömdes inte som Jan Emanuel och hans goblins hade hoppats. Utan hon blev friad från att ha stört en oljekonferens. Såg en Dumpen.se-bil igår. Har de bilar? Jesus. Det är ju inte bra. Sport skiter vi i den här kanalen. Ska se. Finns någonting att se på YouTube? Egentligen så streamar jag bara idag för att jag tvättar också, så jag har inte så mycket för mig. Så jag har inte förberett någonting, ni får ursäkta. Ska vi se. Vad är det här? Vi kanske ska köra lite gris-tv när vi ändå är igång. Så nu konflikten mellan några random. Nej, jag såg inte det. Har du länk till det eller? Tom, om du har länk så tar jag gärna. Är de i Kiruna? Ja, stod i nya Kiruna. En vit Saab. Okej, bra, så akta er för... Jag brukar säga akta er för Saabar överlag. Jag är alltid lite rädd för att Saab-Elin från Twitter ska hoppa in och slå mig i ansiktet. Men nu vet vi att Dumpen-bilarna är alltså vita Saabar. Så då... undrar väl om vi hittat där då. Han har skit på bordet.
Men vi kör, medan Tom fixar den där länken så jag kan kolla den sen. Vi kör lite gris-tv i alla fall. Börjar med amerikansk polis kan vi börja med. Vi hade se hur dåliga bilar bara. Ja, det var min tvättmaskin som bestäms för att nu skulle den ut i rymden. Ska vi se, vi kan kolla på det här. Det här verkar vara något intressant. Släppts för en dag sedan. Saab finns inte längre. Firearm, okay? Why? Just because I have to run it. I did not give you consent to enter my vehicle. Okay. Put it back where it's supposed to go. Ja, tack Tom. Tack. Hello everyone, we're just going to turn it round. Yeah. Jag lägger den här så länge Tom, så ska vi kan kolla lite på den sen. There's no reason for all this. I don't like this guy at all, bro. Open the door! Right, I'm gonna let you. I don't want to talk to him anymore. Dumpen borde köra glassbilsvärn. Welcome back to the Lackluster channel. In today's story, Tim was... Det här är kanalen Lackluster. Och Lackluster är då, de granskar då amerikansk polis via att de får att folk skickar in videos och såna här grejer. In Maryland, a state where if you have a concealed carry permit, you are not required to inform the officer, or even let him know that you are armed. Tim possesses a concealed carry permit. However, his weapon was seated in the center console and in plain view when Maryland State Trooper Smalls pulled over Tim for his vehicle's tint. How can I help you? Nice. Roll your window all the way down for me. All right, I'm Trooper Small with the Maryland State Police. My ID number 7676. Just let you know everything's been off the visual record, okay? Okay. So now I see your firearm. Just don't reach for the firearm, okay? Got your driver's license and registration card. The reason I stopped you is for the tint on the windshield, okay? Okay. Can't have any tint on the windshield past that AS1 line or 5 inches down, whichever one comes first. Got a Maryland carry permit? Yes, sir. An officer can conduct visual searches of what is in plain view, and if a weapon is seen, the courts have held that law enforcement officers can take reasonable actions to ensure their safety while conducting an investigation. This extends to securing a firearm or other weapon from a vehicle while issuing a traffic citation. However, Trooper Smalls now opens the vehicle to seize the weapon, but not for his safety, instead, to run the serial number. If you mind, I'm just gonna open the door for a second, okay? What? Just open the door. I'm gonna grab the firearm, okay? Why? Just because I have to run it just to make sure, okay? What the fuck? You have any other firearms in the vehicle that I need to know about? No, but that's, you know it's a violation, right? Say it again? You coming in my vehicle is a violation, you know that, right? I'm just letting you know I'm running the serial number on the firearm. What, okay? what for? Just to make sure it aligns with the permit, okay? Jesus. To make sure it's a registered What the to fuck? you. Okay? And you think that's legal and lawful? Yes, sir. Are you For the you to registered do owner that. of the firearm? I am. Okay. Right. That's what, and I have the ID and it. Right, but if I don't know the serial number on the firearm, then I can't say that this is Alltså, the så här är det så jävla skumt. Alltså kolla så här. Om du ska ha vapenlagar som är sån här, att du får ha, du vet, concealed carry och såna här grejer. Då kan du inte ha poliser som bara gör så här. Då får du ju leva med det, eller? Vad är det för mening med att ha såna lagar om man bara ska hålla på så här? Och 2, han får absolut inte öppna hans bildörr bara. Trooper Smalls is obviously new, or has been taught that he can arbitrarily run the serial numbers of someone's firearm just because it exists. However, if a gun is not germane to an investigation, the officer has no right to run the serial number, as is the case here, and doing so would amount to an unlawful search and seizure, and an unnecessary extension of the traffic stop. Fortunately, it appears the trooper second guesses his mistake and tries to self-correct.
You pulled me over for tint. That has nothing to do with this. You're going outside the scope of the pullover. You pulled me over for tint. Say it again? You're going outside of the scope for what you pulled me over. You pulled me over for tint, right, then you write me a ticket for tint. Correct. I showed you that I'm legally and lawfully able to do that. You opened my door, which is already a violation. Well, I thought that the door automatically opened when han bryter inte bara mot... Alltså, han behöver ha en search warrant för det första. Men sen så också, terrorist stop är ju att du får ju inte stanna någon och du vet, dra ut på tiden. Utan har han ingenting annat än tint window, då är det tint window. Sen är det bara att ge honom en citation och låta dem åka. Du får inte, de får inte hålla kvar dem. Och terrorist stops är federal lag. Hur de ska fungera. Du får inte bara lägga på nya försök att hitta nya brott så här, som man gör här. Utan trafikstopp ska vara så snabba som möjligt enligt lag. I thought that you pushed something inside the door. I did not. I did not give you consent to enter my vehicle. Okay, my apologies. I thought that when the doorknob opened, that you opened it up for me. That's incorrect. What? Okay. That's a violation, I'm telling you. You know what I'm saying? You're not supposed to come in my vehicle. That's all right. Are you okay with me running your serial number? You have no reason to do that. You pulled me over for tint, sir. So I'm going to put the firearm back. Are you okay with me? Yes. Open your door. Now you can and put it back where it's supposed to go. Yeah. There's no reason for all this. With Trooper Smalls returning the firearm to its original location, it would be nearly impossible to argue that its seizure was for officer safety. Unfortunately for Tim, however, this wouldn't be the end of the issue. All right, what type of firearm is that? That's a Glock. It's a Glock. What model is it? What is going on? I understand that this is a violation. Please write me a ticket for the tint. This is all outside the scope of anything to do with this. Just because I did see the firearm, okay? Correct. I can run the firearm just to see and make sure it is a registered firearm. Very basic reasoning would deduce that this statement is false. It would be akin to noticing a person lawfully carrying a firearm in public. If the firearm is not involved in or related to criminal activity, a trooper could not simply walk up to the person and demand the serial number just to check it. I did see the firearm, okay? I can run the firearm just to see and make sure it is a registered firearm. Ska du göra vapen lagligt på det här? Ska du ha vapen lagliga på det här sättet? Då får du ju leva med det. Ni kan inte... Yes. That's legally and lawfully what you're able to do. You're not working outside the color of law. No. Okay. Because it is visible. It's not like you're concealing the firearm. So the firearm is visible, okay? Correct. Do you understand the... It's a concealed and open carry. It's both. Okay. It's a CCW, but it's also it's a firearm permit. Oh, fuck. I have that in Maryland. I can holster it. It has a holster on it. Vid det här laget så polis, gå bara därifrån. Gör inget. Gå bara därifrån. Sealed or open. Right. It's both. I got you. All right. Just hang tight for me. I'll be right back with you, okay? Okay. The vehicle, is it a security company that you work for? Correct. Okay. No problem. All right. Just hang tight. Trooper Smalls returns to his cruiser to write the citation and calls for a second unit. Trooper Barlow responds shortly after and immediately dons his gloves and unnecessarily escalates the encounter. All right, can you put that window down for me? It's down. Sir? Huh? It's down. I can hear you. All right. How do you open this? Sir, I'm Trooper of the Maryland State Police Station. My body camera's on. All right. The fact that you have a firearm in the car and you're doing all of this, it puts us at unease, okay? So one thing we want to do is just check the firearm registration, just make sure it's good to go, okay? That's all it is. Nothing else to it. All right, so if you mind opening up the door so I can get the firearm. There's no legal reason for you to touch my firearm. You already violated me. You got the permit and everything, right? But it still gives us ground to check the firearm, make sure it's still legit. Jesus Christ, under what law? What's that? Sorry? Under what law? So it gives us probable cause to check to make sure everything's good. Can you open up the door, sir? So you have probable... Can you open the door, sir? You have probable cause to check my firearm. Unlock the door? Det här är absolut inte fake. Do you realize I'm recording you, right? Can you unlock the door, sir? Do you hear me? I cannot hear you because the window's up and it's loud out here. I'm recording you. So am I. And you're trying to violate my rights right now. You're not violating rights, sir. Yes, you are. No, it's not. You have no reason to touch a firearm. He pulled me over for window tint. Okay. From behind me, first off. So you got windows all around, right?
What the fuck? He said front windshield tint. You can still see, you can't see through it. All right. So front windshield tint when I was on my previous. And so okay, so you pull me over for tint, then you write me a ticket for the tint. You have this stop has nothing to do with a firearm. You can't turn this into something it's not. You're extending the stop. The stop is not extended. Okay. It will be. And we have grounds to verify that it is a registered firearm. No, you're not. I'll hand you the firearm under duress and under threat of arrest, and your qualified immunity is going to be stripped. Just realize that. You guys are doing this under the color of law, and it's not lawful. It's not lawful. Ja, det dödade jag också. Do you understand? I own a security company, and I understand how the law works. Firearms are always not traced and not tracked, right? So that's what all we're trying to do is make sure everything. First off, I have a Second Amendment right to own my firearm. Okay. I have a Maryland permit that's valid. You checked it. Okay, he has a Maryland it. Permit. That doesn't mean that firearm is registered. So if you open up this door so I can verify that what the firearm, we could go about our business. I understand that. If you open the door so I can verify that firearm. I'm not. He already violated me once. Came in my car without consent. Sir. What? Open the door. Under a threat of arrest. Open the door. Under threat of arrest. Open the door. And I'm going to sue you in open court. You're going to be defendant. What's your name and badge number? Open the door. Name and badge number? I'll give you all that when you open the door, because I told you who I am when I walked up to you. Ah, yes. Nothing says Det här är galenskap, like using verkligen. 24 syllables to refuse to identify yourself as a law enforcement officer, instead of uttering the 4 syllables it takes to state it. What's probably on the recording? Barlow? When you're recording, play it back. Open up the door. Okay. Absolutely fucking not. Kolla såhär, i det här läget, open up the door, det är som, det är ett dödshot. Nu ligger han riktigt jävla risigt till. Jag hade inte öppnat den här dörren. Finns inte en chans. Open up the door, You're extending this stop. Open the door. You're extending the stop. Okay, because you're reaching right now, and we know there's a firearm in the car, so do not make this thing worse. I don't like this guy at all, bro. All right. Yeah, I'm going to let you reach and Open the door. I don't like this guy. Right, I'm going to let you. Okay. I don't want to talk to him anymore. Jag hade varit livrädd. I'm going to let you to reach and get it. What the fuck? Right, you is right there. You can reach and get it. No, I'm saying, go grab it. Well, I'm not gonna cross over top of you. If you want to step outside. Han har rätt att dra därifrån, tror jag. Jag är rätt övertygad om det. Bro, stop! Open the door up. Open the door. This is illegal. Open the door. This is illegal. Get out. Because you're doing more than it needs to be. Get out of the car. This is illegal. Stop. Get out of the car. An illegal search and seizure of my property. Illegal search and seizure. All you can do is grab the firearm and then close my door. That's all I want is the firearm. See? Making it harder than it needs to be. Do you understand this is illegal? So far, neither officer has raised a concern of safety, and now both officers have their backs turned to Tim while they hold him against his will on the edge of a busy thoroughfare, jeopardizing the safety of all 3 individuals and every driver on the road. De har inte heller sagt att han är detained. Just nu är han ju ingenting då, eller? Jag ska bara gå och hämta tröja eller skjorta. Blev lite kyligt när jag släppte ut katterna på balkongen. Ja, alltså vad försöker de här poliserna med? Försöker de bli stämda eller? För grejen är så att det finns inte en chans att de vinner det här i rätten. Det här är bara vansinne. You should have stopped him. You were part of this lawsuit. You're going to be named defendant and so will he. No, it's College Park. Ridiculous, bro. And I recorded you beating on my window too. I'm out with L9. Hade han åkt iväg hade de skjutit honom. Jag är helt övertygad om det. A black man can't legally and lawfully own a gun in Maryland. I hate this do this to our people too. They're always our own people doing it. I'm gonna attach myself to your pension.
I'm gonna attach myself to your pension. You violated my right. Fourth Amendment violation. Don't make no sense. Over window tint. Y'all ridiculous. Where y'all based out of? Where's your headquarters? Where's your headquarters? Wrightstown, Maryland. Wrightstown, Maryland? Yep. Are you a supervisor? I'm the TFC. I'm above him. Okay. All right. I'll be making complaints on both of them. That's fine. Trooper Smalls finally returns to his cruiser to write and print the citation. He returns a couple moments later. Y'all gonna get sued to flex. What did you say about the firearm thing? Klassiker att de har Ford. For the 10, okay? Yeah. You have 30 days to get this taken care of. The company have 30 days because you're on a virtual only vehicle. I don't know if it's your company or not, but you have 30 days to get that taken care of. Once you get it taken care of, it'll be out the system. If you don't get done within 30 days, that's suspended registration on the vehicle. Okay, this is bullshit about the Maryland State Police Department. It's out the driver's license registration card. So a little bit of advice, if you're gonna have a carry permit and you got a firearm with you, at least have one in the chamber so you're ready to use it, okay? Having it in the chamber delays the reaction for you have to be able to What the use it, okay? fuck? What the fuck sa precis? What the fuck? Sa precis att de borde ha en in the chamber. What the fuck? Det är det sjukaste jag hört. What? You got a firearm with you, at least have one in the chamber so you're ready to use it, okay? Having it in the chamber. Oh shit, jag sa det. Okay? I know how to do that. There you go. There you go. Enjoy the rest of your day. Vad i helvete? Vad i helvete? All right. Defend it. Jesus. They just want to get sued. They want to get sued. They enjoy getting sued. L9 and unmarked. In the end, Tim was cited for his windshield tint, and it's possible that he fights the citation. He is currently attempting to retrieve the body cam footage and has filed a complaint with the department. Through my conversations with him, he states that he intends to sue. However, it is extremely difficult to find a lawyer that would take a case like this unless you have a ton of money to put up front. That's because cases like this are often dismissed, as it is hard to prove damages, even when a civil rights violation is blatantly obvious. And so, the officers will walk, the departments will investigate themselves and find no wrongdoing, and no court opinion will be published to shore up the citizens' rights. Let me know what you think in the comments down below. Should a law enforcement officer have the authority? Det här fallet tror jag, det här fallet hade nog en advokat tagit utan problem. Det är för insane. Fallet är ju det är för insane. Det är bara... Det är insane. Jag ska se om jag har något mer. Den måste jag se. Också amerikansk polis. Vi har lite gris-tv moments just nu. I streamen om ni undrar om det kommer in någon undrar. Alltså du kan säga om polisen tar dig även i en open carry state med en kula i loppet, då åker du nog fan på någonting. Jag är helt övertygad om det. Du får fan inte springa omkring med pistolen redo att använda på det här sättet. Det här är caught lying in court. Huge lawsuit. Det är också lackluster. 9 dagar sedan. Så det här har jag inte heller sett. Kolla på den. Jag undrar om Polisnytt har lagt upp någonting nytt på Instagram. Ska jag kolla. Också där.
Ja, någonting finns det här. Jag ska bara gå på muggen en liten snabbis. Kommer alldeles strax tillbaka. Ni får se min stol så länge. Ja, jag är tillbaka nu. Alldeles strax. Jag ska bara kolla om någon av katterna verkligen är på balkongen, så utifall jag kan stänga den eller inte. Det blir fan kallt där inne. Båda var inomhus. Så
Hej non-binary. Välkommen till kanalen. Vi ska kolla på det här. Det är cop lying in court. En snutt ljuger i rätten och har blivit stämd helt enkelt. You're gonna get arrested. You've been notified once. Really? I just been threatened by the sergeant and I'm gonna be arrested on a public street. I dare y'all to lock me up. I'm addressing all of y'all. Put your hands behind your back. For what? What did I do? Fortunately for Mr. McCullough, both the Rhode Island and United States constitutions protect his freedom to express himself precisely how he did last October. Welcome back to the Lackluster channel. In October of 2020, John McCullough from the channel The Resistance had heard of a protest because of alleged police brutality. He made his way down to the scene, but upon his arrival, the protest was over, and as he began filming, several officers told him to leave or he would be arrested. Got a busted window Providence here. Police, huh? They Men got de a är lika busted mycket window rasister here. som Lovecraft. Stay to the side? For what? For what reason? I could walk this whole street. I could walk this. All right, so what's the problem? All right, well, don't tell me to do nothing. Yeah, I busted a window over there. Tony, you gotta clear out of here. All right, we've just dispersed everybody. You need to leave too. All right, There's we're not no- doing this. there's no Start crap- walking. there's no tape Start in walking. it, You're gonna man. get arrested. You've been notified once. Really? All right, Okay. take off. Okay. I'm done with you. Get out of here. Mm-hmm. You come back, you're getting arrested. On the public What? street? On the public street? You've been notified. On the public street, I'm gonna get arrested? It's a crime scene. Have a nice night. I don't see no tape. We're about to put it up. So John followed the officer's commands and backed up to an appropriate area, and continued to shout his protests at the officers. I just been threatened by the sergeant and I'm gonna be arrested on a public street. How does that go? I'm here for no ill intent. You got flat tires, busted windows, ladies and gentlemen. Flat tire over here, they butthurt. Ja, They told me to get up out the situation or he's gonna arrest me and he was only telling me one time. After standing in the same place for Yeah. about 14 minutes Fullt and being medveten. completely ignored by the officers, Officer Flavio Tavares had his feelings hurt to the point that he exceeded the constitutional limitations to his authority and effected a false arrest, taking John into custody for disorderly conduct. Y'all gonna hear about it. It's all documented. Y'all wanna lock me up? It's documented. Federal lawsuit coming y'all way. I dare y'all. I dare y'all to lock me up. I'm addressing all of y'all. Put your hands behind your back. For what? What did I do? Get off. What did I do? come on. What did I do? Get your hands behind your back. Det här är bara fucked up. Get him off this car and get him out of here. Jesus Christ. Så sköra de här. John McCullough. John McCullough. Yes, John McCullough. I'm from Boston. I'm from right here. Check his back. Inte bara detain honom, sätt honom i bilen nu. Yep, unlawful arrest. He said the magic words. Let's go. Hit the lights, hit the sirens, do whatever you gotta do. Let's go. You got it. Lights and sirens. Let's go. Disorderly? I was not disorderly. What kind of disturbance did I create? Who's the complainant, sir? All this will be addressed in court. It's not an inconvenience. Oh, come on! John was held for nearly 14 hours before he was released on his own recognizance, and it took nearly a year for the court to hear his case. During the trial, Officer Flavio testified that John was yelling things like, "Aim at their heads," and "Uncle Tom officers." What the really caught my fuck? attention is, as I was speaking to a supervisor at the time and some of my colleagues on essentially what just took place, was that words of, aim at their heads, swear words towards us. That's what caught my attention, to look in that area. And that's when I noticed that he was clearly the loudest one, or the one that demonstrated he was not happy with us. Okay, so one of those things that you observed him shouting was "aim at their heads." So
as I stood there, I heard the words, and I looked, ma'am. How many times do you recall him yelling, aim at their heads? I wouldn't recall more than once, ma'am. I think I just heard it once. When you heard that, what did you take that statement to be? I'm pretty sure as I was speaking to my colleagues, I think I mentioned something to the effect of, not again, or here we go again, or something like that. I mean, we couldn't go through that again. We literally just did this. We dispersed everyone. I personally, I know I was tired. I just went through, dispersing crowds with everyone else. It's just one man's thing on a sidewalk. If he wants to continue to rant, that's fine. But it became a concern when other people started, gathering again. So that's really what. De samlades ju bara igen. Alltså, det här är så dumt. De samlades ju bara igen för att ni grep en kille på öppen gata utan att han hade gjort något annat än att skrika någonting. Och han hade absolut inte skrikit det där. John's lawyer destroyed the notion that he used that type of language during the officer's cross-examination. He was saying some pretty rude things, right? That's right, sir. Pretty offensive things. Sure. And annoying things, too. Sure, but that's normal in the life of a police officer, I suppose. It's fair to say you didn't appreciate hearing these things, though, right? You don't enjoy hearing words like that? It's just words, sir. God. But you don't enjoy hearing them. And you actually, before that arrest, you actually didn't talk to him at all that night, right? That is correct, sir. Not a single word? No, sir. From the moment that I actually put him in cuffs, took him to the vehicle, and that was it. That was the end of it. That was it? Yes, sir. Okay. And you're certainly not the officer who said the magic words, right? That didn't come out of your mouth. I'm not sure, sir. If I could hear the voice again, I don't recall myself saying that, but if I could hear it. You can hear the voice again. Sure. You said the magic words. Sounds like me, sir. Sounds like I'm the one that said it. It does sound like you. Yes, sir. Okay, so you in response to Mr. McCullough's arrest, the moments right after Mr. McCullough's arrest, he said the magic words. Yes, sir. Okay. He said the magic words. John's attorney then played the full video and made note that the phrases aim at their heads and Uncle Tom officer were mysteriously absent from the recording. Huh? How you feel about that? Talk to the camera. You talked to the camera just a few moments ago when you threatened to lock me up. You're a real piece of shit. You'd agree with me that video that we just saw is a fair and accurate depiction of your encounter with Mr. McCullough on the corner of Bissell and Elm on the evening of October 21st, 2020. Looking at the video, yes, but that is not the memory that I had in terms of what he said. You would agree with me that was a fair and accurate depiction of your encounter? Yes, sir. His attorney then presented a strong closing argument. People of the state gathered to express their grief and anger over the officer-involved moped crash. A number of those people formed crowds and became violent, but not all of them. Most were peaceful, most were nonviolent. Most did not pose a threat. And most of these people had left by the time officers became aware of Mr. McCullough's presence. Mr. McCullough is not here today for throwing bottles, for throwing bricks, fireworks, flares, or rocks. Mr. McCullough is before the court today accused of disorderly conduct for simply speaking. Fortunately for Mr. McCullough, both the Rhode Island and United States constitutions protect his freedom to express himself precisely how he did last October. So let's talk about that expression, about those words, and about how we know they're protected speech. Starting with Mr. McCullough's words. As he was documenting the damage to Providence police cars on Elmwood Avenue, an officer gave him two options: leave or be arrested. Ultimately, he followed the officer's order, regardless of its lawfulness. He left where he was filming. Officers ignored him for over 14 minutes, and he continued to express his shock and dismay resulting from the officer's actions. Y'all gonna arrest people on a public street. I'm not breaking any laws. I was threatened by the sergeant. I'm going to be arrested on a public street. Several other people joined Mr. McCullough on that corner.
he continued to express his disappointment in the police behavior. Throughout this, Mr. McCullough continues to film. Police come and go, they mill about, unperturbed by Mr. McCullough's comments. Minutes pass. Mr. McCullough continues, you guys hate transparency so much that you'll illegally threaten to lock them up. He uses profane language. Yes, cop, thanks. Cold-blooded pieces of shit. Your Honor, apparently within these comments were the magic words, as we heard from the video from Officer Tavares. Because within moments, Providence Police made good on their threat to lock Mr. McCullough up, despite Mr. McCullough moving to the corner when he was told to leave. Också en grej jag tycker är helt lite ironisk, det är att poliserna inte får ha sina vapen inne på polisstation. The spot next to the damaged police cars. He was arrested, Your Honor, for those magic words. Magic, because they awoke the ire of Providence Police? Certainly yes. Magic, because say them and poof, you're arrested? Yes again. Magic, because they're accepted from constitutional protection? No. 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 The Constitution, Your Honor, knows no such magic words. And for that reason, the disorderly conduct statute under which Mr. McCullough is charged cannot be used to suppress his speech. Our courts have traveled down this road before, and fortunately for Mr. McCullough, it is a well-worn path. Today, I highlight 3 milestones directed by the Rhode Island Supreme Court. 3 cases that defend Mr. McCullough's unqualified right to express himself precisely how he did. Now, the city has stated that Mr. McCullough is charged under subsection 3 of Rhode Island's disorderly conduct statute. I'll nonetheless very briefly highlight for the court what the Rhode Island Supreme Court held in State v. Tabarasi. The court held that subsection A2 of the disorderly conduct statute then in effect at the time, A2 prohibiting loud and unreasonable noise, does not apply to speech. The volume of Mr. McCullough's speech cannot be used against him in this case. Okej. Ska avsluta den här streamen med att kolla lite på Polisnytts Instagram. Det blev väldigt mycket gris-tv idag. Får det bli ibland, och speciellt när jag inte har så mycket annat planerat. Aha, okej. Vad är det med snutar och sno helt värdelösa grejer? Vadå snor mobilskal? Come on. Vi har haft många gånger när vi har kört och kollat vad polisen sysslar med i Sverige. Det är alltid någon som snott typ en sallad för 90 spänn eller ett mobilskal som här eller typ 200 spänn någonstans. Det är så petty crimes. Och så åker de dit på det också. Polisen var less på butikens ständigt krånglande produkter. Därför ansåg de sig rätt att stjäla ett mobilskydd. Någon döms till att betala 5100 kronor i böter. Det var en impulsgrej som kom över mig av polisen sagt i förundersökningen. Det var den 10 juli 2023 som den polisanmälda kvinnan genomförde stölden på Kjell & Company i centrala Örnsköldsvik. I händelsebeskrivningen av brottet framgår att kvinnan kommer in i butiken, tar en kalla. Därefter går hon omkring och ser sig om. Efter en stund rör hon sig mot butikens sektion för bland annat skärmskydd till telefoner. Där tar hon en förpackning som hon öppnar. Innan gömmer förpackningen bakom andra produkter i butiken. Skärmskyddet placerar hon i väska, vilket framgår av Kjell & Companys övervakningsfilmer. När det blir kvinnans tur betjänas i butiken. Vid kassan går hon fram och lämnar tillbaka en produkt. Därefter lämnar hon butiken med det obetalda skärmskyddet. Vilken sopa. Vilken jävla sopa. Varför gör de så här? Det var exakt som hon som försökte sno salladen.
sämst. Vänta. Kan jag stå här? Är det okej? Ja. Nej, du får stå där. Vad säger du? Du får stå där. Ska vi gå ut då istället? Jag känner att det är lite konstigt att vara mitt i filmen. Ja, det är ju mitt hem. Ska vi gå utanför istället? Känns det bättre? Det känns inte bättre då faktiskt. Vad vill du filmen då? Alltså grejen är så här, jag kan inte lita på varken er nu längre. Så jag måste ha det här för mitt eget skydd. Även om vi skulle ställa oss i trapphuset, jag hade stått och filmat oss i alla fall. Inte för någonting på din skull, utan rent av, jag måste skydda mig själv. Och det är mitt eget hem, så jag har full rätt att göra det. Jag ska vänta lite här, så jag avbryter här så ska vi bara... Ja. Vänta, vad du avbryter? Du kan inte få gå därifrån. Jag känner inte vad var det där? Det där var det skummaste. Åh gud. Vad gör en ensam polis här? Precis i ansiktet. Men har på det du om du vill. Ja. Men är det okej så att inte jag får en... Du får den inte i ansiktet. Filmar du nu eller? Ja. Står jag mitt i filmen då eller? Så jävla skum interaktion. Kan jag stå här? Är det okej? Ja. Nej, du får stå där. Vad säger du? Vad är det här? Varför är det en ensam polis där? Varför har hon ingen... gud, det är så mycket skumt. Det är väl klart han får filma i sitt eget hem. Fan om du inte kan svara på det här som polis. Kolla, det här är folk vi ger vapen. Vad är det här? Vänta. En man tycks ha använt en kundvagn som stod i området. Han har försökt få tag på... har försökt få tag på personer utan resultat. Ju mer man tittar på klippet, desto mer absurd ser situationen ut. 3 poliser som önskar tid på en kundvagn. Kom igen. Ja. Du har... 3 personer här. Ja. Där jag bor. Lyssna på mig då. Lyssna på Från mig. ingenstans. Lyssna på mig. Varsågod. Det enda jag sa till dig är att fråga att det här var ICA Quantums kundvagn. Ja. Ja. Och så säger jag till, men det är ju bra om du hjälper till att ställa tillbaka den då. Ja. Det är det enda. Ja, och jag sa till dig att jag hittade den där. Jag använde den och jag lämnade tillbaka där det var. Det är inte jag som har tagit den. Nej, och Du kan inte bara stå framför mig så här och hindra mig att gå från min lägenhet. Jag har inte sagt det. Vad har jag gjort? Tänk om mina barn kommer ut därifrån. Hallå, nu pratar jag om dig. Varsågod. Ja, jag har inte sagt att du har tagit den. Det är inte det. Nej, tänk om folk... Vi pratade ju bara. Tänk om folk tittar från fönstret och ser mig som en respektfull man med 3 barn. Med 3 poliser så här. Vi pratar med många människor. Vad har jag gjort? Det är ingenting. Jag har inte sagt. Varför hindrar du mig att gå då? Jag har inte hindrat, utan vi ville prata med dig. Och du ville... Jag gillar polis, men jag har problem med dig och dig också. Vad fan? Vad sa du? Jag har problem med dig och dig. För att du hindrar mig från att gå till min lägenhet. Nej. Gå tillbaka med kundvagnen. Vi håller inte fast dig. Vi säger inte att du inte får gå. Fast? You kidding me, right? Jag skulle gå denna vägen och du står här. Mitt emot mig. Har du möjlighet till att hjälpa till att ställa tillbaka kundvagnen där du tog den? Var? Jag skulle köra den dit. Han står. Då tänker jag inte köra någonstans. Det ska stå här. För att han hindrar mig. Ja, han hindrar inte. What? Alltså. Han gick dit. Så fort jag skulle köra. Men snälla, ta tillbaka kundvagnen bara. Gå med den. Jag är jätteöppet för samtal och konversation. Men så fort det visar lite så. Ta din hand från... Tror du jag kommer attackera dig på något sätt? Ja, jag känner inte dig. Många vill oss illa. Det gör jag inte. Jag riskerar inte mina barns liv. Jag känner inte dig. Ja. Och många vill oss illa. Jaha, okej. Jag ner handen i fickan när jag står och pratar med dig. Du ville prata med mig istället då? Non-binary, exakt. Det var bland det sjukaste jag sett. Det bara...
De 3 snutar, jag tror att de kan gå tillbaks med kundvagnen. Ta kundvagnen och gå tillbaks med den bara. Låt den här mannen vara. Vad är det att utreda? Om ni inte har någonting att utreda, gå tillbaks med vagnen. Ja, jag håller med någon vagn. Jag tror det också. Jag tar exakt vagnen. Ta vagnhelvetet och gå. Det är inga frågor där. Ta det bara. Gå iväg med den. Avskriv att brottet är löst. Men hade de gått tillbaka med vagnen så hade de inte kunnat tjafsa. Sant. Tjafset är en viktig del av deras jobb. Vad fan, en fjäril? Ja, en liten fjäril. Jag tycker du ska gå till domstol. Han ställer inte tillbaka kunden. Jag vill se, aspirant Kickas voltade med polisbil. En före detta polisaspirant får nu böter efter att ha brustit i omsorg och varsamhet under förarutbildningen. Detta efter att ha voltat med polisbilen under utbildning på Orust i oktober förra året. Aspiranten får betala 6 000 kronor i böter genom ett strafföreläggande för vårdslöshet i trafik. Aspiranten har också fått lämna polismyndigheten. Camilla Wikberg, P4 Väst. No fucking shit. Fan voltar du med en snutbil under utbildning, alltså det är... Gud. Inte ens... Vad är det här för video? Vi kollar på en video till, sen ska jag dra. Plocka ut tvätt och grejer. Fota våra ansikten. Nej, jag kommer inte fota era ansikten. Det blir bra. 2 trevliga killar kom fram när jag gick av färjan. Jag ger dem absolut tillåtelse att titta igenom min väska. Inga konstigheter. Just. Jag kollar. Yes, och jag kommer inte fota era ansikten. Nej. Vänta, här har vi 2 anställda av Säpo. Man stoppar honom och förklarar varför. Rakt och tydligt, han vill filma stoppet, bla bla bla. Vet att man får det så länge man inte hindrar arbetet. Bla. Varför gick det så snabbt och smidigt? Och han fick med för det. Svar, Säpo socialkommitté. Ja, men det är ju ordning och reda är A och O. Ja, jävla ordning. Fan, om du ska få hålla det här. Ja, men du kan lägga det. Det är inga bekymmer. Inga bekymmer. Ja, fan, det... Lägg det bara på backen. Det är lugnt. Herregud, va? Va? Aldrig varit med om att det har skett så här snyggt. Fota våra ansikten. Nej, jag kommer inte fota. Det var det sjukaste. Har man inte rätt att filma? Alltså, polisen får du filma oavsett. Det får publicera det också. Du har aldrig varit på ord. Alltså riktigt så liten är inte ön, men jag vet inte fan hur man lyckas volta på den dock. Faktiskt. Man får, ja precis garnistuta. Det är någonting man riskerar hela tiden om man jävlas med polisen. De hade ser lite glans ut i ögonen så tar de in det på pisseprov. Ramp, ja kanske, jag vet inte. Körde en Night Rider bara rakt. Oh. Exakt non-binary. Jag håller med. I alla fall, tack för att ni kom förbi den här streamen. Det var lite kul att göra en impromptu stream en lördag så här.
Vi hörs igen nästa vecka. Då återgår vi nog till vanliga streamschemat som brukar vara tisdagar och torsdagar 18:30. Och så får ni ha en väldigt trevlig lördag. Och om ni blir utsatta för Eurovision ikväll så finns det hörselproppar att köpa. Daniel, jag blev nekad inträde till en pub i Stockholm på grund av min dialekt. Så att, för att han trodde jag var full för att jag pratade östgötska. Tack till min mamma som uppmärksammade på att det var live. Vad fan. Trevlig kväll allihopa. Jag kan inte täcka chatten.